Ja, lösa ut ur formler. Um, I 2a heter den. I 2b heter den omskrivning av formler. Eller det kanske det är värt om. Ja, omskrivning av formler i 2b, mat i 2b. Då har vi två som vi måste definiera och vi måste förstå. Så Här en formell beskriver ett samband mellan variabler. Alltså, då, ofta skrivs formell som ekohon med en eller flera variabel, variabler. Och när vi då vill löser ut en variabel ur en formell använder vi samma metoder som vi gör på lösning. Så om ni, är, om ni har klarat lösning så kan ni klara det här också. Eh, jag brukar använda den här. Eh, klassiska exempel som jag brukar använda. Till exempel den här nu då, om ni ser den. Eh, A är lika med B multiplicerat med h dividerat med 2. Så ser ni att det är en formel till aha, oh, ni har ju sett rätt kanske. Eh, triangel, triangels area. Som ni ser att det är, det är en ekvation, det finns lika med tecken där. Eh, det finns flera variabler. Vi har B, basen, och vi har höjden H där. Och vi räknar arean. Eh, men ibland är det inte arean som vi löser. Till exempel vi löser kanske B-basen. Vi vill räkna basen istället. Så för att göra det, vi måste se till att B som står här, är ligga med så står där. Det där är vårt mål. Vi ska lösa ut B. Ja. Hur, hur gör man det? Så gör man enligt då. Till exempel, jag vill bli av med 2 och H. De hör i samma nivå i prioriteringsregel så kan ni börja med vilket som. Det är ingen betydelse alls. Så om jag börjar med två. då? Därför är det lite besvärligare med Eh, nämnaren så multiplicerar jag högerledet med 2 Alltså täljaren. Och även vänsterledet. Då. Det är inte kvadrat där jag multiplicerar med 2, Jag gör det bara lite konstigt där. Och då den här blir ett. Den här blir ett. Så har vi inget nämnare mer, det blev ett. Så vi har bara b multiplicerat med h. Men vi har två a där. Som sagt, b vill jag bara kvar. Så har vi h som är kvar där. Så jag det, så dividerar jag med h. Dividerar jag med h. Alltså vi har b. Den här blir 1. Så vi har 2. dividerat med a. Äh, Multiplicerar med a. dividerat med h. Där är du klart med den. Trots att det ingår inte i, ingår inte i, eh, trots att det är inte i vänsterled. Vill du göra det här i vänsterled så flippa. Byta platsen bara. Man behöver inte göra mer än så. Ska vi ta några exempel? Vi ska lösa ut A. Det är A som vi vill ha här. A är lika med. Som ni ser, vi har A på vänsterled och B på högerled. Och vi har den här positiv 2 som jag vill bli av med. Så vad ska vi göra? Vi ska göra så här att den är positiv 2. Motsatsen är negativ 2. Negativ 2 till båda leden då. Så vad händer nu? Den här blir noll. Så här har vi a är lika med b-2. Då har vi löst ut a. Ibland eleverna har jättestort problem med det äh, problem här problemet därför de tror att man kan räkna med A äh, eller lika med någon siffra. Alltså på något sätt, vi försvinner. Nej, det gör inte det i äh, lösut äh, ur formler. De, de gör det gör inte det. De, de är kvar men de är omplacerade på olika led. På något sätt. Ska, ska vi titta på B? Ska vi lösa ut A fortfarande? Det är A fortfarande som vi vill ha här. Med. Som ni ser, ni har nämnaren som är 3. Så vi måste multiplicera för att 3 blir, äh, försvinner så vi måste multiplicera täljaren med 3. Det gör vi också med äh, högerled då. då har vi, den här blir 1 så har vi bara 1 1a där nere, och sen 5 multiplicerar med 3 är 15. b. Där är man klart med det också. Ska vi titta lite krånligare? Jag tror det här är inte i. Det är inte x, det här är i. Tror jag. Ska vi. Och tvärtom, det här som är i. 2 i. Minus 6 x är lika med 12. Den som de, de vill ha vi ska lösa ut y, alltså y som är kvar på höger eller vänster eller Ensam. Det är den som vi vill göra y är lika med. Som ni ser, vi har minus 6 x här. Minus 6 x här. Och vi har två där som vi vill få bort. Men vi, som vi måste vi börja med addition och, och, och uh, subtraktion först. Så so, motsatsen till negativ är positiv 6x. På andra leden med så so, har vi 2 i. Den här blir noll. Lika med 12 plus 6x. Och jag vill bli av med tvåan som jag sa. Och det här är multiplikation så jag måste dividera det med två. Det här är uh, uh, tiden jag skulle vilja att ni ska göra så här. Så. Dividerat med 2. Eh, vad betyder den? Det betyder att. Ni ska dividera 12 med 2. Så. Då har vi 6. Och samtidigt. Detsamma också med. 6x. Eh, vi måste dividera med 2 också. Så har vi 3. X, det är en annan färg där men det får vara. Så, det har vi löst i. Ska vi prova det nu då? Alltså 12 minus 4E plus 8. Och Då har vi 12x ska det vara där. Jag tror det. Det är 12x där. Okej. Okay. Så, 12x minus 4E plus 8. Jag vill ha bara i igen som jag sa. Så jag har 8 som jag vill bli av med. Jag har 12x och jag har negativ 4. Det är tre stycken som jag vill bli av med. Jag kan börja med plus 8, motsatsen är 8. Det här också, tolv x är också 12x, är också positivt. Så motsatsen är negativ 12x. Så jag går också göra negativ 12x där. 12x, så. Så den som är kvar på eh, vänster led är 4 i Eller lika med, den här är 0. den där är 0. så har vi negativ 8 minus 12x. Och sen måste jag bli av med negativ 4 så jag måste dividera den också med negativ 4. Negativ 4. Då kommer det. Den här blir 1y. Så har vi y där nere nu. Negativ 8 dividerat med negativ 4 är positiv 2. Och Sen vi har vi den här då. Hela den här. Negativ 12 och negativ 4 är positiv 3x. Så, så har vi löst ut i.